Hur gammal var du när du blev förälder? Jag var 14 år. Det var 2 månader innan jag fyllde 15. Jag var 15 år gammal när jag blev förälder till Oliver. Jag var 15 år när jag blev mamma. Jag var 17. Hur fick du reda på att du skulle få barn? Det var faktiskt från början min mamma som tyckte att min mage hade blivit större. Så att jag tog ett graviditetstest. Ja, så fick vi testa det. Och så var jag med eller när vi gjorde det. Vi gjorde det på toaletten. Sen fick vi kolla på det tillsammans. Och då var det positivt. Och då skulle vi upp och göra abort. Men det gick inte för att jag var för långt gången. Jag hade ont i brösten, mådde väldigt illa. Och sen så kände jag bara det på mig liksom. Och sen så fick jag inte min mens. Hon tog ju gravidtest och sen sa hon till mig att hon är gravid. Vad var din första reaktion? Jag var väldigt chockad och jag visste inte vad jag skulle göra eller tänka typ. För att det var bara som en helt chock. Jag var fortfarande ett litet barn, jag var liksom bara 14 år. Jag blev lite chockad blev jag faktiskt. Sen har det bara varit positivt. Jag fick panik och pratade med min mamma. Och sen så pratade jag med Kevin och ja, vi bara pratade liksom. Hon frågar mig vad ska vi göra åt den här situationen. Men vi säger bara att det kommer att lösa sig. Hur reagerade era föräldrar? Ja, alla blev liksom chockade och fattade typ ingenting. Men efter det hade lagt sig så var alla jätteglada och jättehjälpsamma. Mamma blev glad i början för att hon var också ung när hon fick barn första gången. Men pappa blev lite irriterad eller arg i början. Men det släppte sen och nu är han stöttande hela tiden. Min mamma var väldigt stöttande. Min pappa var mindre glad, men han var ändå stöttande. Först berättade jag till min pappa. Då tror han att jag skojar. Men när han säger att jag var seriös, då han var ledsen och sen var han glad. Han ville bara lösa det här problemet. Och då säger vi efter några månader efter. Och då säger jag till min mamma att min tjej är gravid. Och då var hon ledsen kan man säga så. För hon ville ju inte att jag som är bara 17 ska ha barn ganska så här tidigt liksom. Men sen var hon glad igen. Vad sa klasskompisar? Mina klasskompisar blev väldigt chockade. Jag kommer ihåg min bästa vän. Jag skrev till henne att jag var gravid och hon trodde inte alls på mig. Så jag var tvungen att skicka alla tester och graviditetsbilder och allting till henne för att hon skulle förstå det. Och vissa blev glada och lärarna blev glada och sånt där. Men de flesta, vissa pratade skit och sånt där, men de flesta stöttade mig i alla fall. Jag märkte inte alls liksom att det var någon som pratade skit eller så, utan jag tycker att alla var väldigt snälla. Ja, det är både positivt och negativt. Vissa förstår jag att de bara skojar, men det vet jag. De säger typ liksom, har du barn så tidigt? Liksom så här. Vem stötte på mest fördomar? Båda två skulle jag säga. Jag kan inte ta mitt ansvar och hur kunde jag vara så dum och bli gravid. Stackars dina föräldrar som måste ta hand om ditt egna barn och ja. Det mesta har ju varit att jag var över 15, hon var under 15 när vi fick Oliver. Men att jag borde bli dömd till våldtäkt och sånt där. Det är väl mycket så här att man inte kan ta hand om ett barn om man fortfarande är ett barn. Men om man går i skolan, hur ska man då kunna göra det? Eller hur ska man kunna försörja sitt barn? Det är faktiskt mest jag. När Engla var gravid då är hon ganska öppet. Då säger hon till alla. Men fast jag säger inte till någon. Och sen efter några månader så kommer de alla fram till mig. Och är det du som är ung pappa? Är det du som är Kevin? På TikTok och sånt. Vem av er tar mest ansvar för ert barn? Jag tycker att båda tar mest ansvar, men jag gör de mer praktiska sakerna som behövs. Jag är mer på han att nu måste vi liksom så här, nu ska han sluta med blöja och napp. Men Jakob är så här, jag tar det sen typ. Ja, ibland kan det vara typ att man kanske har smörjt in han lite dåligt för han har eksema och sånt där. Hon ammar fortfarande och då är det lättare att jag tar henne på natten och så.
Så jag skulle säga att det är jag som tar mest ansvar, men Kevin tar ju såklart mycket ansvar också. Båda. Det är bara när hon sover så gillar hon att vara nära Engla. Laga mat, fixa mat till Odette, byta blöjan och så. Det är mest jag i alla fall. Men du byter blöja mest. Ja. Har du känt någon skam eller så? Nej, jag tycker inte jag har känt någon skam alls. Nej, jag har aldrig skämts över det, har jag aldrig gjort. Men mycket när man fick höra det där, att man har våldtagit henne och sånt där, då skämdes man ju lite, som att man vet att det inte är sant, men att andra tror det och säger sånt, det. Man bryr sig ju lite, men man försöker tänka bort det liksom, att det är inte sant, och det vet ju både jag och Elin om, och våra familjer och sånt där. Så jag är rädd att folk ska liksom titta på mig konstigt, att han har barn så tidigt, han går bara gymnasiet. Jag har varit väldigt stolt på något sätt liksom ändå att jag har åstadkommit detta och klarat det så mycket som jag har gjort. Lite ljust. Har du gjort då? Spela fotboll? Nej, har ni? Tänk om den här kommer till, vet du hur mycket kostar? 100 000. Den här lampan, minst 5 000. Hur känns det? Jo, det känns bra. Vad tror ni att ni svarade lika? Nej, det tror jag inte. Ja, allt Ja. samma. Finns det något ni tror att ni svarade olika? Kanske om det här med vem som får mest fördomar. Jag tror det också. Jag svarade att mamman får mest fördomar. Ja, jag sa också mamma. Sa du? Sa du att det var du? Sa det var jag? Jag kommer inte ihåg. Jag tror att du sa att det var du. Jag svarade att alltså, Engla var öppet och då är det många som sa, alltså vägledande det liksom. Men efter några månader och då det var jag som, alla som kommer till mig och håller på med om du är ung pappa. Det var roligt att ni hade samma citat på fördomar. Vad är den vanligaste fördomen? Typ barn kan inte skaffa barn och sånt där. Och att vi är för unga och inte kan, för omogna liksom, inte kan fixa det. Vad känner ni då? Att de har fel. Jag tycker att de borde säga att Oliver har det bästa livet och vi gör ju allting för att Oliver ska ha det så bra som möjligt. Så att det är bara tråkigt att folk inte kan se det eller förstå det, utan det känns som att de bara vill tranka ner på oss. Vem av er tar mest ansvar för ett barn? Jag. Engla. Kevin, du svarade inte det. Båda sa jag, just det. Jag förstår allt. Det är lite kul för att du, Kevin, sa att du byter fler blöjor. Ja, och laga mat. Ja, men jag tar ju mer ansvar när det gäller i övriga grejer. Du är mer lekfull och leker med henne och så. Och jag är lite mer allvar liksom. Ja. Ta ansvar över till exempel det här med förskola och Och såna grejer. sova också. Ja. Jag sa 50-50. Jag sa också det, men att jag är mer ansvarig för de praktiska grejerna när han ska iväg Ja, exakt. Ja, och göra mer saker. det var ju det jag sa med skjutsa och sånt där. Tack, då är vi klara. Ja, Okej. tack. Jättebra jobbat.